Hallå allihopa, måndag. Idag har jag precis hämtat Melvin. Noah är iväg på en övernattning med skolan. Här kan ni se. Här kupade jag på potatisen igår. Det blev hyfsat. Som ni kan se nu så börjar faktiskt de komma upp. Och vi fick faktiskt en skur idag. Helt fantastiskt. Vi fick också gjort en liten hage till hasparna så de fick gå och beta av lite annat. Inte bara gå i sin vanliga hage. Och nu så tänkte jag att jag ska börja packa ner lotterna, vinsterna. Så här kan ni se. Här har vi en vinst. Här har vi en vinst till och en vinst till. Och så var det faktiskt en som ville... Här var det faktiskt en som ville ha en t-shirt som inte var med i lotteriet. Så han ska faktiskt få betala vad jag betalade. En självkostnadspris. Köpa den. Men här i alla fall. Här har vi två t-shirtar till varje utlottning. Det är lite roligt faktiskt. Och det blir, alltså bilden blev faktiskt väldigt, väldigt bra. Nu valde jag, vet inte om ni har sett mina andra. Men jag har ju ett sånt där motiv som är härifrån till hit. Och jag tycker att det är lite för stort. Därför valde jag att ha en lite nattare t-shirt eller nattare tryck på t-shirten. Så det är vad som händer nu. Vi är på G och gör lite pizza. Så vi ska göra med vanliga såna här libabröd. Gör lite pizza och sen lägga ett bebbe. Det är en arbetsvecka som många utav er vet. Så jobbar jag som egen företag, jag är ute och föreläser och jag river även asbest och andra grejer. Så att mitt schema är fullspäckat ifrån 05.20 ungefär på morgonen till 21 på kvällen. Så man har alltid någonting för sig, man har alltid någonting igång. Och så är det. Men jag måste bara säga att jag är så himla glad för alla visningar. Jag är så himla glad för alla positiva kommentarer som jag får på mina videos. Det är roligt på något vis. Och här ute står den. Den vi många utav oss tycker är lite roligt. Grollen. Den har faktiskt fått en liten avspolning av regnet. Vi har alla längtat efter regn. Jag är med i lite på Facebook-sidor på nätet. Och alla skriker efter regn. Nu har vi fått en liten skur. Och det är lite skönt. Hej bebebus. Hej. Vad gör du för något? Vad gör du? Ska vi äta pizza? Ja. Alltså det är roligt. Det kommer upp mer videos givetvis. Absolut. Jag vill bara säga tack snälla för att ni tittar. Tack snälla för att ni likar. Tack snälla för att ni delar videorna på sociala medier. Som exempelvis Facebook. Dela dem med andra. Och tack snälla. Titta på min skål. Där är en geting. Ja, det får vi upp och titta på. Jag får upp och titta på detta. Men kolla, här är en liten återblick vad som hände igår. Ha det gött. Tja. Givetvis så skulle jag ha kupat detta det första jag gjorde när jag satte potatisen.
Men ja, man lär sig sina misstag. Nu är det gjort i alla fall. Så nu ska vi bara låta potatisen komma. Och sen... Ja. Var glada. Jag fick besök med. Hej! Sätter du potatisen eller? Fick fin besök. Ja.